Inga gränser, det säger Moderata ungdomsförbundet. Och den nyvalda ordföranden menar att i linje med det och med Europatanken så ska invandringen till Sverige vara fri. Alla gränser ska vara öppna. Alla gränser ska vara öppna och vi ska arbeta för att andra länder ska ha en så öppna gränser som möjligt. Ingen reglering av invandringen. Så lite som överhuvudtaget är möjligt. Så där lät det från Ulf Kristersson under tidigt 90-tal. Hur låter Ulf Kristersson nu då? Invandring och integration hör ihop. Och integrationen är vår tids allra största fråga. Integrationskrisen beror på många års ogenomtänkt svensk migrationspolitik. Måste invandringspolitiken vara stram? Moderaterna har alltså svängt, vilket i många ögon kanske räcker för att förlåta Moderaterna. Men då ska jag förklara varför det fortfarande inte går att förlåta Moderaterna. Jag ska även förklara varför det inte går att förlåta Socialdemokraterna. För båda de här partierna visste att de här konsekvenserna skulle uppstå om man inte stängde gränsen. Men valde att skita i konsekvenserna och bara köra på. Vi ska även prata om varför dessa partier svängde just nu. Nu kör vi. Vi börjar med Moderaterna. I en rapport från november 2012 av Framtidskommissionen fastslås det att integrationen av somalier på arbetsmarknaden har fungerat väldigt dåligt. Det står bland annat att Somalia är, som vi redan varit inne på, ett land vars ekonomiska och sociala struktur är mycket annorlunda än Sveriges. Varför de erfarenheter och kunskaper somalierna har med sig till Sverige förlorar en stor del av sin användbarhet. Den formella utbildningen, som vi redan behandlat, är naturligtvis en viktig del av humankapitalet. Somaliernas sociala och ekonomiska organisering har till stor del byggt på klan, släkt och familj. Deras flykt i olika väderstreck har slitit sönder dessa nätverk. Där har vi problemet då alltså. Problemet är att Somalia och Sverige är två väldigt olika länder. Hur löser man då olikheterna som gör att samhället inte fungerar? Jo, man integrerar de nyanlända. Och precis som rapporten fastslår så hänger integration och migration ihop. Det vill säga, man kan inte integrera hur många som helst på en gång. När man tänker efter så borde det väl inte ens behövas en utredning för att fastslå att invandringen till en så kallad välfärdsstat inte kan vara hur stor som helst. Man måste ju ha någonstans där flyktingarna ska bo, skolor som deras barn ska gå i, arbetsplatser som de ska arbeta på, vård som de ska kunna ta del av och så vidare. Och kom inte och säg att Reinfeldt inte visste om det här, för han erkände i ett tal att han skulle köra samhället i botten bara för att kunna öka invandringen. När stora tal, när många människor flyr på kort tid, då skapar det spänningar i det svenska samhället. Därför att då kommer väldigt många fler än vad vi egentligen har först planerat för. Och jag kan redan säga att det kommer bli omfattande kostnader kopplat till de människor som nu redan kommer och kommer att komma de kommande åren. Därför säger jag, vi lovar alltså inte nära nog någonting i den här valrörelsen. Man tyckte alltså att det var viktigare att ta hänsyn till vad Expressen kommer skriva om Fredrik Reinfeldt än att bry sig om hur samhället kommer utvecklas till följd av förd politik. Hela Moderaterna är dock inte skyldiga. Tobias Billström försökte nyansera debatten vid den här tiden. Vilket Fredrik Reinfeldt verkligen, verkligen, verkligen inte uppskattade. Men vi ser ju nu i efterhand vem som hade rätt ändå. Ledtråd, det är inte Reinfeldt. Eller? Även nu när vi har facit i hand så är inte alla helt överens om vem som egentligen hade rätt. Anders Borg erkänner att alliansen gjorde fel i att ha öppna gränser. Ulf Kristersson försöker sopa under mattan att han någonsin ens har varit för öppna gränser. Och försöker få det att låta som att han inte var en del av de som har varit naiva. Faktum är att vi är många som såg det här komma. Däremot har vi å andra sidan Fredrik Reinfeldts talskrivare vid den här tiden, Moa Berglöf, som skrev öppna era hjärtantalet. Hon är mer intresserad av att gråta över att hon fortfarande får kritik för talet än att faktiskt erkänna att hon hade fel. För övrigt måste jag verkligen säga att jag förundras över hur hon har magat spela dum och låtsas som att det är orden öppna era hjärtan som folk kritiserar henne för. När hela Sverige vet om att det inte är ordvalet som folk kritiserar. Det råkar bara vara det citatet som får symbolisera alliansens naiva migrationspolitik. Tillbaka till ämnet. Reinfeldt förnekar att migrationspolitiken varit misslyckad. Och försöker måla upp det som att det är stängda gränser som ett hot mot Sverige.
Nu har vi pratat klart om Moderaterna. Nu är det dags att ta sig an Socialdemokraterna. Sverige nog har varit naiva. Men innan det måste vi klargöra lite saker. Sossarna påstår i dagsläget att Stefan Löfven stängde gränsen när han blev statsminister. De påstår att de stramade upp regelverket. Vilket är lite intressant, för 2023 sa Magdalena Andersson till Svenska Dagbladet att Socialdemokraterna rycktes med i flyktingvågen 2015. Något annat som också är lite intressant med deras påstående om att de stängde gränsen är att enligt statistik från SCB ökade invandringen 2016 till 163 000 jämfört med 134 000 år 2015 och 127 000 år 2014 och sen 144 000 år 2017, vilket är en minskning från året innan, men inte någon speciellt imponerande stram migrationspolitik. Men nu när vi har det i vägen så kan vi ta och börja diskutera varför Socialdemokraterna också borde ha sett det komma. Då kanske vi inte riktigt såg det komma. De borde faktiskt sett det ännu mer än vad Alliansen borde ha sett det. För de hade till och med facit av Fredrik Reinfeldts migrationspolitik i handen. För 2012 publicerade Dagens Nyheter en granskning som visade hur den organiserade brottsligheten ökade och att, citat, inget pekar på att det ska vända. Man kan även se i denna statistik hur skjutningarna ökade vid samma tidpunkt som Reinfeldt-regeringen öppnade gränserna. Men nu sitter säkert någon liberal där hemma och frågar sig hur jag kan vara så säker på att det finns en koppling mellan ökade skjutningar och ökad invandring. Och hur jag vet att det inte har med något helt annat att göra. Som ni kan se i den här studien som Nationalekonomiska institutionen har gjort så står det klart och tydligt att invandrare är överrepresenterade när det kommer till brott. Vill dock understryka att den absoluta majoriteten av invandrare inte är kriminella och att de kriminella invandrarna inte är kriminella just för att de är invandrare. Men tillbaka till ämnet. Poängen är att Socialdemokraterna visst borde ha sett det komma och att vi varken borde förlåta bygga en moské baby, bygga alla tre baby Moderaterna eller mitt Europa bygger inte murar sossarna. Men nu kommer vi till den slutgiltiga frågeställningen. Varför ändrar sig Moderaterna och sossarna just nu? Svar, media har inte längre 100% i makt över befolkningen. Nu finns det alternativmedia och liknande som börjar bli mer och mer populära. Vilket gör att politikerna antingen måste välja att ljuga och bli avslöjade av alternativmedia, vilket kommer göra så att de förlorar väljare. Eller så måste de välja att vara ärliga och riskera att Anders Lindberg skriver en arg artikel som ingen kommer bry sig om. Det är ju inte direkt något jättesvårt val att ställas inför. Eftersom Moderaterna och sossarna ändrade sig eftersom att det är mer lönsamt att vara ärlig nu för tiden än vad det är att ljuga, så borde vi inte förlåta dem eftersom att de faktiskt inte ändrar sig för att de vill göra rätt. Tack för att ni har kollat på denna video. Glöm inte bort att prenumerera på den här kanalen och dela och likea videon. Glöm inte heller bort att följa min andra YouTube-kanal Lulle Show. Där har jag en podcast och så pratar jag om lite aktuella ämnen. Jag är inte superaktiv där just nu, men det kommer stunder då jag är aktiv där. Och därför vill du prenumerera så du inte missar när jag väl är aktiv där. Och när jag får lite mer prenumeranter på den kanalen så kommer jag börja livestreama där. Kommentera också vem du tycker är mest korkad. Fredrik Reinfeldt eller Stefan Löfven. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.